borde nog skaffa en ny kameraväska. Den här börjar bli lite gammal och dessutom har inte en massa olika fack i den heller. Så den har gjort sitt, kan man väl säga. Kanske kan man köpa något inlägg eller så. Ingen aning. Däremot i julklapp så önskar jag mig en ny kamera. Får hoppas att försöka vara snäll räcker. Annars får jag äta en jäkla massa pepparkakor. Vilket kommer hända i vilket fall som. Just nu så använder jag faktiskt en Insta360 Go 3S. Och det fungerar ju bra. Problemet är väl att den inte har autofokus eller man kan inte koppla in någon extern mick i den. Så jag tror vi ser hur den här ser ut. Ganska tjusig kamera faktiskt. Och den är liten och nätt så den går ju att ha överallt. Däremot har den HD, vilket är väldigt bra. Förutom det att ni måste se mitt ansikte i hög definition. Stackars er. Nästan en skräckfilm där. Galenskaparna sa en gång: Jesus låg i stallets krubba, här har du en bandyklubba. Jag tänkte att jag skulle ge tillbaka lite till alla er som prenumererar på mina videos, som gillar mina videos. Nu i jultider, jag tar och sprinklar in lite rim för era julklappsspel eller vad som. Jag tänkte vi tar och värmer upp också. Vi värmer upp med förra årets vuxenjulklapp. Att hitta present är inte längre komplex. Ta denna parfym som är unisex. Men jag får nog ta över lite mer på de här, tror jag. Så hur firar du jul? Är det med familj, vänner? Blir det Kalle Anka? Blir det för mycket mat? Alldeles på tok för mycket mat. Sysslar du med julklappsspel eller delar ut julklapparna på kanske morgonen eller på kvällen? Eller gör du på något helt annat sätt? Du ville väl flyga till Mallorca på en jumbojet? Det kan du leka med detta legoset. Bättre. Har du någonsin varit vid Göta kanal? Skitsamma. Här får du en sjal. Tack som fan. Det var ett tag sedan jag gjorde en video från den här boken, Den poetiska Eddan. Kanske hade fungerat bättre om jag hade haft en kompanjon som heter Den poetiska Eddan. Då lägga om med rimmen nu kanske. Ja, men som sagt var, jag har gjort några videos på den. Jag har gjort om Vaftrunes mål som var det senaste, Havamål och även Valusbo. Valusbo gjorde jag för övrigt här på plats på Alevikingagård. Eller Helgereds vikingagård eller Älvingens vikingagård om du vill kalla den det. Och visst, det hade varit mysigt att göra det inne i långhuset istället den här videon. Men det kommer ju inte bli av. Inte nu i alla fall. Jag har ingen nyckel för att komma in och inte heller har mina dyrkningsverktyg med mig. Ja, vi får se. Nästa år kanske någon gång så blir det en video som är dedikerad på stället. Men om du vill att jag ska göra mer videos om den poetiska Eddan, lämna gärna en kommentar nedanför. Så fortsätter vi med Grimnes mål som är nästa steg. Här sitter jag på Alevikingagård. Detta är en passande klapp, en Ford. En Ford? Nej, ska det handla om bilar får vi köra ett helt annat rim. Här får du en bil, Nava. Din allra bästa klapp. Nej, inte en Tesla. En leksakspickup. Det låter mer rimligt tycker jag. Ibland tycker jag det är skönt att bara åka hit, sätta sig och läsa lite i smedjan här. Lugnet, stillheten, ron. Det blir lite som min egen trädgård för zen-meditation. Men det är skönt att komma bort från vardagsstressen som dyker upp nu under jultiden. Visst, det är mysigt med alla de här dekorationerna, alla ljusen. Även om man ibland får problem som det här. Snälla tomten, om du visste vad jag böll och grät. För en gångs skull, ge mig ett fungerande jädra julnät. Tack.
Doften av nybakat. Tomtar och kulor och allt som är julen till. Det är den allra mest magiska tiden på hela året. Så ta det lugnt. Andas ut. Sluta stressa. Det löser sig alltid. Till slut. Dan före dopparen. Äter ni dock i grytan eller blir det bara glögg och pepparkakor kanske? Ja du. Det är inte långt kvar på året. Det här kommer vara årets allra sista video faktiskt. En utav er kommenterade faktiskt. Och det var DCPL 1973 Revived. Som undrade om jag kunde göra en video om Älvsborgs gamla fästning. Och det kommer faktiskt nästa år. Förhoppningsvis så kommer det någon gång i januari. Men vi får väl se. Det kommer även komma en video på Vänersborg. Så att jag kan stänga igen Trestads. Jag har gjort Trollhättan och Uddevalla redan. Men Vänersborg är ju kvar. Så den kommer nog också i januari eller februari eller någonting sånt. Men jag vill tacka er för att ni tittar på mina videos. Nu tänkte jag att jag skulle lämna er med det allra sista rimmet. Nu sitter vi här bland alla julens ljus. Varsågod. Här är en dosa snus. God jul och gott nytt år. Ta hand om dig. Så syns vi i nästa video.